Jag och fika är ganska okomplicerat. Egentligen brukar jag gå på en morotskaka eller en chokladboll när det väl gäller liksom. En enkel och elegant bakelse. Fika är så, det är så stark svensk identitet i det. Men själva, alltså svenskarna i sig, det är så odramatiserat för oss. Jag heter Edvin Ryding, jag är 21 år gammal och jag jobbar som skådespelare. Nej, jag kan inte claima att jag kan dansa. Jag skulle vilja kunna dansa liksom professionally. Det hade varit nice. Jag tror inte riktigt att min drömroll finns. Jag vet bara typ olika saker jag vill göra. Jag vill spela en person som har funnits, alltså jag vill göra en biografisk film. Jag vill berätta någonting om typ processen av att skapa musik. Jag vill göra epokgrejer. Det är nog Stockholm ändå. Eller kanske Skåne. Nej. Gotland. Nacka. Nacka i Stockholm. Det är min favoritplats i Sverige. Jag är uppvuxen där. Jag har väldigt många minnen därifrån. Det är också roligt för hur min hjärna liksom automatiskt vill säga lagom. Bara för att det är liksom, det är det man har hört. Liksom, det svenskaste ordet man kan tänka på. Men jag vet inte, favoritord på svenska. Kanelbulle. Jag har ju faktiskt en fysisk bucketlist där hemma någonstans i lägenheten. Jag har glömt vart jag lagt den, men ja, men jobba utomlands. Svenska film- och serietips. Först ut Fucking Åmål av Lukas Moodysson. En otrolig film på många sätt. Bara en otrolig skildring av vad det är att vara ung. Som är väldigt gripande och berörande. Tyckte väldigt mycket om den. En man som heter Ove. Ett annat tips. Rolf Lassgård gör en otrolig prestation. Det är en väldigt fin film. Bra story. Och den gick väldigt bra utomlands, vilket alltid är väldigt kul. Sist ut så tipsar jag om En del av dig som Sigge Eklund har regisserat med Felicia Maximi i rollen.